Edvin Törnbloms privata samtal med Jonas Gardell, orden om uppbrottet som tittarna inte fick höra. Drygt en månad efter uppbrottet dök Mark Levengood och Jonas Gardell upp på QX-galan, tillsammans. De ville då inte kommentera sin separation för medierna. Men inne på toaletten saddes både det ena och det andra, avslöjade den prisade poddprofilen Edvin Törnblom. Jonas sa saker till mig i förtroende, säger han i Carina Bergfeldt. Det var tidigare i år som Mark Levengood, 58, och Jonas Gardell, 59, meddelade att de ska separera, efter 37 år ihop. De skrev då att de ska fortsätta vara gifta, men jobba på relationen. Det är med sorg och stark overklighetskänsla som jag berättar att Mark och jag har separerat. Vi ska inte skilja oss, men har inte längre en kärleksrelation utan ska försöka vara vänner. Vi går i terapi och får se var det leder, skrev Jonas Gardell på Instagram. Mark och Jonas gästade QX-galan tillsammans. Drygt en månad senare var det dags för den stora QX-gaygalan, som Mark och Jonas brukar gästa varje år. I år var den dessutom speciell då galan firade 25 år. En stor snackis blev då att Mark och Jonas dök upp på röda mattan, tillsammans. De ville dock inte kommentera separationen. Vi är här bara för att förvirra folk, sa Jonas till Aftonbladet under galan. Senare under kvällen dök Mark upp på bild med en yngre man, något som startade romansrykten.